Tjena allesammans! Vi är tillbaka i Florida, USA och ja, som ni ser fortfarande i den äckliga mögelbilen. Den äckligaste bilen någonsin är. Men den kör framåt till skillnad mot de tre andra som vi har just nu då. Vet ni inte vad jag pratar om? Gå tillbaka i den här filmen, titta på de bästa veckorna vi någonsin har haft. Precis innan vi åkte till Sverige en månad. Hade en grym tid i Sverige, ingenting att klaga på där. Det var klockrent. Och vi har ju två filmer därifrån också. Om ni inte har sett dem kan ni gå tillbaka. Fortfarande ingen AC den här då. Men som tur är så är vädret lite halvtaskigt. Mycket. Jävla mycket regn och stora vattenpölar. Oj. Men som sagt, jag bryr mig inte så mycket om den här bilen. Så den får leva ett lite hårdare liv än vad de andra får helt enkelt. Kom hem för ett par dagar sedan och har inte hänt så mycket. Vi har gjort pappersarbete, svara folk och massa andra grejer som man måste göra efter man kommit tillbaka från en månad semester. Just nu är vi i Sebastian, Florida för att hämta upp släpet på gamla stället. Ska hämta upp bakaxeln till den första Suburban vi körde sönder. Den står här nere. Och hämta lite flyttgrejer. Från 20 dagar så ska vi vara ute ifrån vårt gamla ställe. Så det är lite sista minuten. Semestern i Sverige var väl lite för lång, men i mitt tycke alldeles för kort. Har ju inte varit här nere på en månad och några dagar, så inte riktigt säker på vad vi ska se. Och de flesta bilarna åkte ju då innan vi stack. Vi har några bilar kvar och en hel del grejer vi måste flytta. Men som sagt, 20 dagar kvar. Håller fortfarande på att renovera badrum och sovrum på nya stället. Så det är lite tajt om tid, men vi kämpar på så mycket vi bara kan och i slutändan löser vi alltid allting. Jag är bara nöjd så länge vi får iväg allting, vi kommer upp dit till nya stället, jag slipper köra den här äckliga bilen. Och växellådan då som läckte där, som vi lämnade in till killen, han fick färdigt den, skulle hämtat upp den igår. Men då körde han en järnflisa i ögat och hamnade på sjukan istället, så jag fick inte hämta den igår heller. Och då sa vi att vi åker ner och hämtar bakaxeln idag och sen hämtar vi växellådan imorgon. Så vi ska byta lite växellådor, vi ska byta lite bakaxlar, vi ska ställa i ordning grejer, vi ska köra grejer. Och så vet jag ju såklart att det kommer alltid vara någonting som strular till. Så här är dagens avsnitt av Car Chappers. Okej, vi har tagit oss hit. Blå fin himmel där. Svart, tråkig regnhimmel där. Och just nu regnar lite då, men inte så jättefarligt. Dodgen som vi köpte där i ett av de sista avsnitten ska väl strax åka. Jag tror vi väntar på lite mer delar åt honom där. Vi har en 58 som står där också som ska skickas. Sen måste vi nog klippa en hel del gräs. Jag måste plocka upp mitt järnskrot eftersom man bara har en 350 växellåda liggande sådär. Ska ju också en dag här få igång den här igen. BMW 36, manuell 325. Riktigt bra bil. Har haft den i 8 år tror jag, snart nu. Det var typ det första jag köpte när jag kom hit. Eller när jag flyttade hit. Så måste jag och hitta den på någon trailer park någonstans. Och den fick följa med hem. Sen har det inte blivit så mycket kört med den. Har varit på ett drifting-event. Det är inga häftiga grejer, ingen turbo, ingenting, utan det är bara en standard med mycket lättning. Det är för att bakaxeln lite styrvinkel och coilovers och sådana här andra standardgrejer. Höll ju på med drifting förut när jag bodde i Sverige. Så målet är ju alltid att man ska bygga sig något roligt ändå. Och på den tiden var det en E36 jag ville ha. Sen ville jag väl byta upp mig till en E30. Hade en E30 med M3 replika och LS6 i. Som jag höll på att bygga, men fick ett bra bud och sålde grejerna. Och sen dess har jag velat ha den igen. Och sen samtidigt så bor man ju faktiskt i landet med så mycket möjligt. Så man kan inte bestämma sig hur lika bra att bara låta tiden gå. En dag ska vi bygga något häftigt. Sen här då så står det ju faktiskt en annan bil. Står där och gömmer sig. Ja, det är ju så här mycket gräs som växer på ungefär en månad här. Så det är därför det ser lite hemskt ut. Men den har vi lite planer för. Som jag inte ska berätta just nu. Men det kommer sen.
Vi har en 60 där som jag antar bestämmer vad vi ska göra med en. Har en Saab 900 cabbie turbo som jag ska byta toppen på, den tanken. Om ingen vill köpa den svinbilligt, för jag har faktiskt inte tid att göra det här. Så är det någon som söker en Saab 900 cabbie, så bara hojta till. Ni får en skitbra deal på den, för jag har verkligen inte tid. Och sen har vi en 64 kombi som står där borta också, som vi ska göra i ordningen då. Har lite planer för den och lite delar vi måste hämta upp för den också på ett annat ställe. Så ja, det finns en hel del grejer att göra. Nu ska jag ta vårt stängda släp, stoppa i bakvagnen. Sen åker vi tillbaka och sen börjar vi byta bakvagn och växellåda. Sådär, jag har fått på den. Inte en aning om vad jag lämnar kvar igen. Standard här med pinnen. Har egentligen då en sån här lite metallgrej som sitter där och håller i den ifrån och gör så här. Men tappade den. Ja, köpte ett billigt släp när vi skulle flytta. Så den hade ingen dörr. Byggde en egen lite snabbt så vi hann med. Funkade kanones. Ja, just det ja! Här hade vi grejer. Ja, men då släpper vi lasta i alla fall. Så flytta över grejerna, släng in bakaxeln och sen. Sen kör vi med det bara. Så. Och så den lilla viktiga pinnen här. Ja. Kanske känns lite billigt, men det funkar. Ja, vi inleder veckan starkt här med ett uppskuret. Sjukvården i USA är inte så jättebilligt. Men någonting man också lär sig när det inte är så jättebilligt är att det är inte så jätteallvarligt när man faktiskt skadar sig. Fick ett bra jack i tummen en gång. Kommer inte lägga upp bild på det här för då blir jag nog avstängd från YouTube. Körde en riktig god reva i benet där. Ni hoppar ut från en C10. Hålet var nog 1 centimeter brett och 3-4 centimeter långt. Lite eltejp. Det fixar mycket grejer. Och ni som faktiskt har lyft en sån här förut kan säkert intyga att det inte är de lättaste grejerna. Fy fan. Ja, nu är vi nästan där i alla fall. Sakta men säkert. Åh, fy fan. Ja, som många säger, kommer säga. Det blir mycket lättare om du tar bromsarna först. Jag är så jävla envis. Att jag känner att det går fortare att göra så här. Och så vet jag att om vi får få med ett tag så kommer jag känna att varför tog jag inte av allting. Men nu kör vi. Nu är vi nästan där. Sådär. Nu ligger den riktigt bra där. Nu går jag hämta lite flyttgrej istället. Fy fan. Skönt att vara tillbaka. Okej, så är på väg upp till nya stället. Allting bara sten dog. Radion kom tillbaka på, men instrumentpanelen bara försvann. Spännande. Okej, det är på igen. Får vi se om den håller. Vi behöver ha bilen i ungefär 2 timmar till. Och sen en timme imorgon. För att hämta växellådan. Vi kan ta Saaben också, men vill gärna inte stoppa den lådan bak i Saaben. Vi får se. Så länge den håller till nya stället är jag nöjd. Och sen struntar faktiskt vilket. Okej, grabbar och flickor. Vi har tagit oss till nya stället. Och där står de och väntar. Ja, bilen höll. Trailen höll. Det är midnatt just nu. Så ska jag bara parkera den här åverket. Sova lite. Sådär, tillbaka på brottsplatsen. Dammen har blivit knökfull medan vi var borta. Vi hade ju en storm som kom in då. Så det kanske inte är så konstigt. Och den här bilen måste vi flytta på också. Ska vi se. Då har vi den med trasig växellåda som egentligen har en helt ny i sig, men den fick ju vatten i sig då. Så det blir ett senare projekt. Den här får vi förhoppningsvis hämta växellådan till idag. Men vi ska börja med att tömma släpet på grejer. Flytta på den där, tömma släpet på grejer. Och sen ska vi åka hämta lite byggmaterial. För vi måste göra färdigt huset först eftersom vi flyttar in där.
om typ 2 veckor och det är inte färdigt. Ja, har ju även den här 62an som jag inte riktigt vet vad jag ska göra med. Full med diverse olika delar och inga säten, det var en manuell. Ja. Ingen motor, ligger en 63 huvud på. Ja, ganska rensad, det finns lite krom och grejer. Men ja, det får väl bli ett annat projekt en dag, kanske. Om ingen bara vill köpa ett jättestort projekt så kan ni få den här riktigt billigt. Hallå där min vän. Oj, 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 oj. Ha! Inte det mest optimala men det funkade. Den landade mjukt. Och nu är den av. Strålande nyheter. Så skulle jag åka hem och bygga lite, men då ringer killen och säger att växellådan är färdig. Yeah! Och där har vi den. Sådär, äntligen har vi den nya växellådan som nu då ska funka den här gången. Vad det var med den andra var att det var en spricka i pumpen som man inte hade sett. Och det var därför den läckte och det var därför vi fick ta ut den igen och göra om allting. Men nu gav han oss en helt ny, eller ett helt nytt core istället då. Så nu ska det inte vara några problem. Allting är uppsatt igen och vi ska vara good to go. Fan! Någonting vi fick höra väldigt mycket. Varför köper ni inte en ny bil? Varför köper ni inte något annat? Varför köper ni inte en Ford, en Dodge eller en ny Cheva? Eller... Åh, uppsjön utav varför gör ni inte så här? Nu förstår jag er också. Ni har precis vittnat 3 Suburban som gick sönder på typ en vecka. Så tänkte vi ska dra ut det här lite och förklara lite vad det egentligen var som hände. För det är inte själva bilens fel i sig. Så bakaxeln då. Det kunde jag nog ha förhindrat. Servade inte den som jag skulle. Jag tittade inte så att nivån var bra igen. Och så vidare och så vidare. Nu hade den olja i sig och ja, jag vet inte riktigt vad som hände. Men den har också typ 50-60 000 svenska mil på sig. Så det är ju inte så jävligt konstigt. Våran reservsuburban då. Med helt ny motor och helt ny låda i sig. Och lådan går upp. Ja, men börjar vi med då att kylan sprack. Och blandade vatten in i växellådan. Gör den det på en automatlåda så är lådan tvärkörd. Det tar inte mycket vatten innan kopplingen börjar klibba ihop sig. Och så är den helt förstörd. Den går fortfarande att köra med. Inga konstigt så, men den slår ganska hårt i växlarna och... Vi har inte råd att bli stående någonstans igen. Och så köpte vi den andra Suburban som växellådan också blev dålig på. Och det var ju faktiskt så att han hade bytt kylare på den. Och gjort en transmission flush. Alltså tömt växellådan, slängt på ny vätska och hela det här köret. Och det enda jag kan tänka mig är att kylen gick sönder, läckte in i växellådan. Han bytte växellådsoljan och sålde den till oss. Funkade ett tag och sen gick den sönder också. Det är vad jag tror hände. Men kollar man på en Suburban 2500 med 604 L80. Det är det optimala du kan köra med. Om du inte vill ha en dually pickup eller om du inte vill ha en diesel pickup och så vidare. Men det vill inte jag ha. Om vi säger så här. Först och främst, jag vill ha en SUV så vi har allt utrymme som man behöver. För att kunna köra grejer i, man kan sova bak och så vidare om det behövs. Anledning nummer 2 är för att 6.0 är sjukt slitstark. Den drar lite mycket soppa, men den är en riktigt bra motor. Jag har inte haft några problem med den på så vis, förutom då man tappar oljan och sköt motorn. Inte så konstigt, det är ändå till vilken motor som helst. Växellådorna 4L80,
Jag har sett folk köra 800 hästar på en sån. Ena killen jag vet gjorde det, han satt in ett shift kit och så då. Men även standardväxellådor håller sjukt bra. Och så pass mycket vi har kört de sista 7 åren med våran 2500 och det har aldrig varit några större problem. Då bryr man sig inte så mycket om vad andra säger. För jag har sett hur det funkar och jag har sett, jag har provat, jag har lärt mig. Jag kan allt om de här bilarna. Inte 100% allt, men jag kan det mesta av dem. Alla vanliga fel och hur man byter diverse. Jag har bytt nästan allt på dem förut, hela framvagnen och alla såna här små grejer som går sönder, typ som ATA-scen och allt. Jag kan de kända felen och jag känner mig väldigt bekväm med en sån här bil. Och du behöver aldrig någon dator för att fixa en massa problem och hålla på, utan går någonting sönder, byt ut delen, stoppa på batteripoolen igen. And you're good to go. Så det är därför vi väljer att köra med Suburban 2500. Plus, vi har massa delar till dem. Du kan köpa delar överallt. Det dyraste som kan gå sönder är växellådan. Det kostar typ $3,000 om du ska ha en nyrenoverad. Ska du ha en begagnad, ja, då kan du få 8,000. Och sen den näst dyraste som kan gå sönder, det är motorn. Och en 6,0 här i USA kostar inte så här jättemycket pengar. Det kostar kanske en 10-15,000 svenska liksom. Och ja, då är det så. Så säger du att ja, du får byta motor och växellåda, då är det 50 papp högt räknat och lite arbetstid då. Men som svensk är man inte orolig för att göra lite arbete, så det gör mig ingenting. Ja, och ska jag gå och köpa en sprillans ny pickup för 1 000 000 kronor liksom, och sen kör med den och så går växellådan sönder, ja, då ska du fram en växellåda som kostar typ 100,000. Det doesn't make sense to me. Så bara. Jag hänger inte med poängen med att köra de här fancy grejerna. Visst, du kan få något jättehäftigt med TV och AC-sätena och så vidare. Men nej, varför? Alltså, jag förstår att det är lyxigt och jag förstår att man vill ha det. Men för oss som har det här som arbetsbil, där vi bara ska kunna bränna raka vägen över hela USA, där vi ska kunna byta en växellåda på sidan vägen och hitta en växellåda lite smidigt hos grannen, då är det här ultimat. Sen kan man köpa en Chrysler minivan om man vill. Men vad fan, den är inte bra till någonting. Okej. Okay. Då är det dags. Första växellådan ska in. Ja, ser ut som du vill lämna det. Det är bara att trycka in den där, få in torkkonvertern, slänga upp den där, upp med den. Fylla med lite vätska och sen ska vi vara ute och köra. Kanske, vi får väl se. Ja, håller på att linea lådan här. Det går lite sådär. Fick lyfta motorn lite och försöker vi igen. Ska vi nog få ihop det här snart? Det tror jag nog. Det här är värsta biten bara att få upp här. Just det. Ja, nu får vi. Sådär, 20 minuter senare, klappat och klart. Plus 3 timmar. Men nu ska vi fylla på lite olja och sen tuta och köra. Kanske, förhoppningsvis, om jag inte glömmer. Jag tror inte det. Nej, det blir nog jättebra. Vi slänger på lite vätska och så provkör vi. Ja. Det gick skitbra. Allting ser bra ut. Nu ska vi provköra, dra igenom alla växlarna och förhoppningsvis så funkar det. Jag tror att AC:n har slutat funka. Jävla skit, piss. Jag har bara stått en månad. Det är lite piss. Och här sitter jag och pratar så bra om de här bilarna, men AC är lätt att fixa. Kan ju passa på att öppna och titta bara så. Remmen sitter, ja det är kompressorn slår inte på. Och den tycker jag inte är något rolig att byta. Det var lite tråkigt. Jag var ju så lycklig att vi skulle ha AC igen. Kan ju i och för sig kolla säkringarna.
Ja, men den har lite säkringar också. Kan inte riktigt komma ihåg om sitter en AC här, men det tror jag nog. Jo då, men det gör det. Där sitter den. Ja, ser bra ut den också tyvärr. Okej, då kör vi. Kör in på lokala macken här. Kolla nivåerna igen eftersom vi har kört ut alla växlarna ett par gånger i alla fall. Ja, ny dag, nya möjligheter. Småregnar lite, inte så jätteilla. Töm nu lite växellåsolja och just nu håller jag på att matcha upp det så att det blir perfekt nivå. Bara hatar att göra det på dem här, för man ser aldrig exakt hur det ska vara. Och jag tycker de borde kommit upp med ett lite smartare system för det. Så står jag och fyller på och kollar lite. Under tiden kollar vi också om AC:n, vad problemet är där. Tog värdena på han och ja, den är tom. Så det tror vi är en läcka någonstans. AC-problem är inte så jättejobbigt här i USA, för här får vi göra allting själva. Man kan köpa allting för att göra det, och det köper man på vilken mack som helst, typ för att fylla på dem igen. Kommer på en liten flaska sådär. Så det är rätt smidigt. Men är den läcka så är det inte så jättekul ändå. Men det är ett problem vi löser så fort vi har fått ordning på växellådan. Provkörde lite i morse, det funkar rätt bra. Slog lite ibland vissa växlar, och det är nog för att det var lite mycket växellådsolja. Men som sagt, töm ut det nu. Slänger på lite nytt och sen provar vi igen. Okej, så fick ordning på nivån i växellådan och dags att provköra. En lagom provkörning på cirka 4 timmar hem till vårt gamla ställe. För hämta mer grejer och ha släppet kopplat. Varför inte liksom? Varför hålla på och dalta? Nu ska det funka. Det är med basta. Jag hoppas verkligen att vi tar oss hem. Fan! Nej då, skämt åsido, det är inte så jätteallvarligt, förutom att den slår i tvåan och den slår i fyran. Och lyserna på släpet slutade funka. Så får stanna till lite och titta lite igen. Ja, det var inte sådär jätteallvarligt. Det var kontakten till släpet som var lite glapp. Ingenting ett pumpan inte fixar. Så nu är vi på vägen igen. Men som sagt, han slår lite i tvåan och fyran. Vilket gör mig lite nojig, men nu är vi en timme på vägen. Vi har ungefär 2,5-3 timmar kvar. Ja, jag får hoppas att den rättar till sig. Jag har varit med om det förut, att när det har varit lite problem med vätskenivån och sådär. Och så fyller man på, så tar det en stund och sen kommer man igång igen. Så jag hoppas att läget är sånt. Annars får vi ta tur med det imorgon. Om vi tar oss hem till mitt sätt. Som ni ser, han slår i tvåan där. Trean är rätt okej. Se om vi kan få upp han i fyran här också. Jag vet inte hur mycket man ser på filmen där, men han slår ganska mycket i alla fall. Och det är fan inte kul längre. Ja, kört i en timme till och det blir inget bättre med växellådan. Så det ser rätt ut på stickan, men jag gör ett sista rop på hjälp och provar att helt enkelt fylla på lite extra. Se vad som händer. Ja, fyllde på lite mer växellådsolja och jag vet inte. Jag provar att koppla av batteriet här i 5-10 minuter också, så han nollställer sig och
ett långskott, men just nu är jag ganska desperat att få det här att börja funka här. Okej. Så det blev bara värre och värre och värre, och det blev fan inget bättre! Så nu har jag vänt och är på väg tillbaka till nya stället. Jag ska slita ut växellådan och så ska jag kasta den i huvudet på honom. För jag bestämde mig för att det är nog bättre att vi åker tillbaka där vi har alla grejer. Vi kan riva ur lådan imorgon igen. Ta den till växellådskillen och säga att han får fan ta tillbaka lådan. Jag vill ha mina pengar tillbaka. Jag vill även ha de 1000 lapparna det kostat att fylla på all olja i de här. Ingenting för att ta ut dem och stoppa in dem och ta ut dem och stoppa in dem om och om och om igen. För att han inte gör det rätt. Jag är okej med det, jag vill bara mina pengar tillbaka. Sen ska jag sätta mig i bilen och köra 4 timmar. Till Maiko. En kille som har byggt alla våra andra lådor genom åren. Och det har inte varit några problem med dem. Så nu åker vi hem. Hemma vid 1 i natt istället. Om vi ens tar oss dit. Fan, nu känner jag mig sådär gubbtjurig också. Alltså visst, man kan väl förstå att jag är lite arg. Men det är ju egentligen inte. Det kunde ju varit en fyrhjulsdriven låda. De är riktigt äckliga att byta. Kanske inte skulle lagt på så mycket Loctite som jag gjorde på torkkonvertibultarna där. Nej. Och så drog jag den där bulten till växellådan där sjukt hårt också. Tänkte, du kommer inte ner igen. Så där tagit mig tillbaka till det nya stället. Den höll. Men sista biten så växlar han riktigt, riktigt hårt. Stannade ett par gånger till, kollade oljenivån och den ser bra ut. Märkte också i 4:an, då slår han till och sen slirar han upp på det också. Ja. Nu är klockan 1:30 på natten här. Och ni tänker att jag får gå och lägga mig lite nu, men så är det inte, utan nu ska jag sätta mig och fortsätta jobba. Genom att svara alla er. Också en grej som man måste göra såklart. Så nu ska jag sätta mig och börja svara på lite e-mail, Facebook-meddelande och lite annat sånt där kul. Kör på en timme eller en och en halv timme kanske, så länge jag orkar. Och imorgon bitti ska jag ringa han med växellådan, se vad vi ska göra där. Ska även koppla upp datorn, se om det är något nytt som har hänt. Har det inte gjort det och han med växellådan inte har en bra lösning på det här, då slänger vi in bakaxeln imorgon och försöker få igång den bilen istället. För nu är det sådär stressigt igen att vi flyttar ju, eller hyresavtalet vi har på huset som vi sa upp en månad innan vi åkte till Sverige att det skulle avslutas nu i slutet på september, är ju då dags för det. Och det ska ju ut till någon annan. Så det är inte så mycket val. Vi måste flytta allting för att kunna göra det här. Vi har inget val. Och jag måste ha en dragbil. Jag har ju 1500 som faktiskt har behandlat oss väldigt bra. Men det är inte vad jag vill köra med. Och jag litar inte på den. Just nu litar jag inte på någon bil, som ni kanske förstår. Det börjar kännas lite kämpigt att lita på de här jävla skrothögarna som man säger, fan. Nej. I slutändan så vet jag att allting löser sig på ett eller annat vis. Men nu ska jag jobba lite. Ses imorgon bit. Kom on.